Lyssna nu. Backen är en jävligt underskattad växel. Okej. Okay. Okay. R som är rövhål. Okay. Du lägger i rövhålet, ja. Vänder dig om. Lyssna nu, vänd dig om. Backa med attityd, inte som någon jävla mes, okej? Okay? Inte där. Vänder upp och titta för fan, det är dit du ska, eller hur? Ja. Och sen trampar du jobba helvete, så backar vi. Kom igen nu, Mårten. Okej. Okay. Kom igen nu, Mårten! Ja. Nu drar vi, kom igen nu då! Nu backar vi, Mårten! Hur länge måste vi vara egentligen? Tills du har blivit lite mindre dum i huvudet. Take the white rabbit, follow the red pill. Ja. Kanel. I'll be back.